Vi befinner oss på Holmhällar, eller i Holmhällars naturreservat, som är tokmörkt. Faktiskt ett av sydligaste Sveriges mörkaste platser. De gotländska naturreservaten är lysande för nattfotografering. Det blir kolsvart oftast på den här ön, framförallt på vintern. När man kliver ur bilen en antingen höstkväll eller en vårmorgon tidigt innan solen går upp, så är det alltså tusentals stjärnor synliga. Karl Bergstrand heter jag och är astrofotograf.